ett hunting rifle och scope kanske? Ja, jättegärna. Jag droppar helt enkelt bara det här tillsammans med lite andra saker jag har samlat på mig. Jag vet att jag ser väldigt bra ut. Så ni kan ju stå och beundra mig under tiden. Så ska jag se till att radios är equippade och allting sånt. Jag gillar verkligen det här inventory-systemet faktiskt. Jag gör det. Det är trevligt. Radios? Jag har ingen radio. Jag har en massa radios. Jag kan droppa några åt er också. Så jag kan lyssna på den götta musiken. Radios kastar du så att fienden tror att du är någon annanstans. Så ni borde bara kunna plocka upp den där väskan jag droppade för att få saker. Ja. Yeah. Mycket tar det du behöver. Ja, jag har tagit radio. Är det någon som behöver lite shotgun skott? Jag kan ta alla shotgun skott du har, för jag har en shotgun. Jag vet inte om du har en. Nej, jag hade bara 10 stycken hit i 7. Ah, buckshot, vad trevligt. Lär er en sak om det här spelet. Det är att birdshot är så patetiskt underkalibrerat mot maskiner. Så det blir bara roligt. Ja, men det är väl bara lite, vet jag, blystänk i alla fall liksom. Ja, men alltså ändå, det är liksom sinnessjuka mängder LOL över hur ineffektivt birdshot är mot. Men naja, vi kan börja gå åt vilket håll ni vill. Det, tydligen så är mina safe houses redan upplåsta, vilket är jätteintressant faktiskt. Men jag tänkte... Bara snuten här. Jag... Jättemycket bulor här till bilen. Ja, fast det kan ni ta, för jag har fan 150 bulor till min. Hittar ni två kaliber 243 vill jag dock veta det, för det har jag ingenting till mitt gevär. 243. Man tycker ju att det borde finnas en KPIS 45 i den här polisbilen, men nej, det gör det ju inte. Men Otto, du har ju... Jag har 243. Yes, droppa det så plockar jag gärna. Det droppar man. Du går till i inventory, högerklicka och så droppa item. Räcker det med 120 stycken? Ja, det där var Hall of Point, så nu råkade jag plocka upp det. Nej, men jag tänkte till Lotus dessa där. Lillpickan. Lillpickan, här. Tack. Jag fick ingen Hall of Point. Nej, men vänta, så jag ska bara ladda mitt huvudvapen och sen så ska jag hitta... Där. Fan, jag kan inte droppa det utan att droppa 66 jävla rounds. Men det kan du få av mig. Du fick ju 120. Där. Hade ni också i början... Har ni förresten... Bara en fråga. Om jag väljer take all i bilen. Har ni också då tagit allt i bilen? För det vore ju intressant att veta om vi delar på lootet eller om vi måste splitta upp det mellan oss. Ja, jag har redan tagit ut allting ur bilen. Okej, då verkar det alltså som att loot delas upp mellan, eller delas inte upp, utan det, liksom att... Det är player client side liksom. Ja, men precis. Men du, vänta bara tills någon hittar ett fusk som fixar inventory, för det kommer vara OP i så fall. Ah, ja. Vill du ha Karlsson rektum eller Mikael? Rektum blir asbra. Lundqvist. 243. Yes. Hade du mycket skott? För jag har 10... Jag har totalt 25 nu, men jag vill behålla mina så. Saken är ju den att hunting rifle är inte någonting man egentligen ska ha som primärvapen, utan det är liksom någonting du använder då du kan snipera och faktiskt överraska fienden. All right. Ja. Men ska vi kolla här borta i parken? Eller ska vi fortsätta längs vägen? Jag vet inte vad... Jag tycker vi låter Iko bestämma. Det är hans show. Ja. Eller rättare sagt, jag vet inte vad som finns lite i närheten. Men jag har inte kollat de här husen faktiskt. Det kan vi faktiskt göra. På taket här finns en militär. Det var det typ första jag gick till. Måste man hoppa upp här? Kan man boosta? Eller...
Man kan göra det här, jag gjorde det förut. Han är ju liggunderlag och allt där uppe, han är ju set for life. Var det någonting värt? Se. Det var smällare och en, vad heter det? En mohawk, nice! Ah, jag har fastnat. Så. Yeah! Nu matchar vi ju. Ja, fast jag kan ju inte matcha dig, så då kör vi tillbaka till peruken. Jag tycker om att han dessutom inte har en mohawk under liksom uniformen här, utan liksom hur lootar man en mohawk av en person som inte har en mohawk? Har vi kollat alla bilarna förresten här? Det känns liksom som en sån där klassisk grej att gömma ett starkt vapen nere vid den här grejen, bara för att ingen skulle... Så jag sitter fortfarande fast. Vad fan? Det finns first aid här nere. Putta bort mig. Jag fastnade mellan två stycken hus där borta för... ammunition till ditt gevär finns här nere, rektum. All right. In position. Jag var för en... Jag kan inte vara hela tiden. Oh shit. Wow, jag kunde alltså inte döda dig. Det var bra att veta att Friendly Fire inte är en grej. Nej, jag skönt att du förvarnade. Ja, passa dig för Lundqvist alltså. Jaha, men hur fan kommer jag loss här? Nu, sådär. Shit. Jag har lite sprängdeg. Oh, då kan vi baga en kaga. Baga kaga, ja. All right, ska vi försöka ta oss upp längs med vägen då? Och se om vi kan göra någonting på den vägen. Faktiskt försöka ta oss någonstans också. Ja, vi gör det. Ska vi gå längs vägen som några noobs? Ja, alltså vi kunde inte direkt ta bilen och det börjar bli kväll. Så. Ja, det börjar bli mörkt. Det är landet, bussen går inte. Tittar du på tidtabellen? Ja. När står det att bussen går då? Vad fan, varför sitter tidtabellen så högt upp för? Ja, det är helt sjukt. Åh, snygg skyddsmask. Ja, vi är jävligt korta. Alltså, det här är liksom game ruined forever. Kolla bara den där rökning förbjuden skylten eller vad det nu är. Jag behöver en kikare för att läsa den där skylten. Ah, förbjudet att medföra alkoholhaltiga drycker, står det. Så om vi ska vänta på bussen så får ni ingen av er ta med någon öl. Ja, kolla min klocka, jävla snygg alltså. Kolla den där. Ja, nej, ska vi fortsätta vägen upp då? Det kan vi göra. Okej, okay, så story är att vår båt blev typ sprängd, eller? Ja, och någonting sköts under vår båt och tills dess att vi ser robotarna så vet inte vi att det är de typ. Ja, men här ser det så jävligt skumt alltså. Han har krockat in i någonting här. Det känns inte som att man vill gå mitt på vägen. Intressant nog så spelar det inte så stor roll, vad jag har märkt. Kan man inte gömma sig i så här buskar sånt? Ja, så det går alldeles utmärkt. Du kan liksom gömma dig i buskage och kräla i buskage om du vill. Och det har effekt. Jag har lyckats gömma mig från fienden på det viset. Men nådde dig om du ligger ner i ett sårbart ställe och fienden hittar dig, då är det fan inte kul. Nej. För alltså en sak som ni ska verkligen inse om det här spelet är att fienden skjuter hårt. Liksom det... Ja, men ska vi ha någon rule of engagement att vi inte skjuter förrän vi blir attackerade typ? Ja, såvida vi inte har liksom en klar plan för hur vi faktiskt ska slå ut fienden. Ja, precis. Men som sagt, jag nominerar Aiko som squad leader. Kom också ihåg att ljud lockar dem till sig. Så att skjuter vi en så kommer fler dyka upp. Ja, precis. Men så står ja, men han attackerar inte, eller? Han teleporterar sig nära oss. Compromised! Kör! Han flyr! Omgrupperar snarare. Mission completed. Dawn. Mål nedkämpat.
follow the road, bla bla bla. Som sagt, det finns uppdrag, så det är bara att köra de uppdragen. Just det, vill man ha 9 mm ammo så tenderar robotarna att vara... Varför droppar den ett mixtape för? Nice! Det är collectibles, tror jag. Jag har jättemånga mixtapes. Jag har jättemånga. Ah, ja. Okej. Okej, kom ihåg att bara springa max 50 km här. Tydligen så är vägkamerorna längs den här sträckan mördande. Är det bättre att croucha? Ingen aning. Kontakt. Ja, jag ser 3 stycken. 4 stycken. Kontakt. Yes. Ja, vakta. Ja, sprid ut det lite grann. Uppfattat. Vänster flank. Jag har ju sämsta vapnet, så jag kan ju smyga fram det. Alltså, man såg riktigt dåligt i den här jävla gasmasken jag kommer ta med. Nej, men det är coolt. Kom igen. Du vet ju faktiskt inte vilka biologiska förändringar som kan ligga i luften på grund av det rådande läget, liksom. Nej, det är sant. Har vi någon intel på de här? Skiljer de sig? Ge mig 2 sekunder så kan jag skaffa intel. Jag har nämligen en speck i det. Kontakt, modell, skirklassa, difficulty easy, weapon machine, submachine gun. Går mot de tre byggnaderna. Går bortåt. 2 elskåp också, ifall vi vill störa ut dem. Kontakt på vägen, skirklassa, ID, CF503B. Samma blir där. Båda ser skadade ut. Ja, de gör det. De är skadade när det är... fräser från. Ja, de ryker av sig. Jag har skottet. Ja, jag har ett skott. Jag tar höger. Ni pratar om de två som är skadade. Ja, jag har höger skadad. Uppfattat. Jag siktar på han på vägen. Okej. Så... Är ni beredda? Redo. 3, 2, 1... Höger är aktiv. Höger är nedkämpad. Vägen aktiv. Vänster nedkämpad. Avancera vänster flank vägen. Avancera fram till den röda bilden. Ytterligare 2 kontakter bakom huset. Rättelse. 3 kontakter. 1 borta vid buskarna. Fienden har öppnat eld. Nedkämpar trean. Trean omgrupperar. En rakt norrut, springer i skogen. Ser. En mellan byggnaderna. Nedkämpar. Snyggt. Jag rör mig fram mot de röda byggnaderna. Jag fortsätter vänster väg. Har ögon på kyrkan. Jag tror vi fick alla, va? Ja, jag tror det. Jag såg 3 benedkämpare. Yes, plus de 2 vid teknisk bilderna. Spaning visar... Vänta. Kontakt. En vid kyrkan höger. Nere vid gärdsgården. Uppfattat. Låt det vara så länge. Rättelse. Det är en patrull nere vid gärdsgården. Nära, får se nu här. Om ni ser stenhällarna nedanför kyrkan, ungefär mellan er och kyrkan, så finns det en patrull på åtminstone 2-3 fiender där. Uppfattat. Det är standard. Vi behöver ett bättre namn på dem än skirklassa. Föreslår att vi identifierar dem med ett enklare namn. Vi kallar dem skytte helt enkelt, för det är vad de är. De finns överallt, har en jäkla massa eldkraft, men inte så smarta. Går i grupp, det är liksom skytte fungerar bra. Så okej. Jag ser 3 stycken från kyrkan.
Ja, det bekräftas. Två stycken är nära kyrkan, nära häcken. En av dem är lite närmare vägen, men han Precis, går rör sig. tillbaka till kyrkan just nu. Kyrkan känns ju som en intressant plats för oss. Så frågan är om vi ska försöka gå höger flanken runt. Jag tror att det i sådana fall är bättre att jag fortsätter och täcker er från vänster flankskog. Ja, precis. Du har ju någon slags sniper rifle, va? Jag har ett jaktgevär. Jaktgevär. Perfekt. Har du scope till den förresten? Svar ja. Bra. Rektum, skulle du försöka röra oss höger flank då medan Lundqvist täcker oss från vänster? Det låter bra. Jag placerar mig i position låg vänster flank. Oh, Rektum, vad har du? Är det också ett? Ja, också jäkligt. Nice. Ja, vi kan croucha här. Röra oss neråt. Jag ska nog bara ta med den här gasmasken. Ja, jag gjorde också det. Det var riktigt mycket skönare utom. Ja, så här. Nu har jag en taktisk ögonlapp. Lundqvist har fienden fullständigt utflankade. Befinner mig så att jag har överblick på kyrkan och bakom kyrkan. Flertalet Uppfattat. fordon står vid kyrkans parkering. Blå Volvo, gul Saab, silvrig lastbil. Har du ögon på oss också? Svar ja. Bra. Det är fortfarande en patrull med två skytte framför, nära det bruna skjulet. Meddela om du ser någon förändring i deras beteende. Uppfattat. Ytterligare en nere vid stenväggen i höjd med 50-skylten som är frånvänd er. Alla tre är ute på det gröna fältet nu. Om du upplever att de börjar attackera oss eller beter sig, rör sig hastigt mot vårt håll så kan det börja öppna eld. Uppfattat. Två av dem är nere vid röda buskarna vägen, den andra är på väg upp mot bruna skjulet. Ni har en kontakt nära er på väg bort från bruna skjulet mot där ni var. Jag har också de Syd andra. sydöst. Yes, jag skulle gissa på att de kan ha sniffat upp ert spår därför att just nu är de på väg mot där ni var. Okej, vi fortsätter röra oss framåt. Gör så, de fortsätter ett patrullmönster bakom er. Jag repeterar, de har återupptagit patrullmönstret bakom er. Uppfattat. Du kommer nog förlora kontakt med oss snart. Vi rör oss mot kyrkan så vi inte försvinner från Jag avancerar mot parkeringen och gör så i all hast. Vi kan Två mötas stycken för. fortfarande sydöst. 50 meter kanske. Förslagsvis möts vi framför kyrkan. Om Ja, ni inte ni bra. hittar en bättre väg in, så att säga. Vi har ett skjul här som vi ska titta lite närmare på. Jag uppfattar att jag tar mig in i kyrkan på eget bevåg för att inte vara exponerad här utanför. Finns en ryggsäck här med fireworks, någon klocka. Och en hatt. På plats i kyrkan, jag placerar mig i kyrktornet. Yes, jag rör mig dit. Det finns bäddade sovsäckar här, men inte så mycket annat. Någon har varit här, men verkar inte vara på befolkat just nu. Finns ett hagelgevär uppe i tornet. Ja, jag skulle kunna ta en behövlig förstärkningsvapen. Ögon på IK. Oklart I om jag. lastbilen så har vi en shotgun choke, en emergency flare och first aid kit. Jag kommer ner och plockar en choke åt mig själv då. Och vi har 2, 4, 3 soft point ammo. Sweet. Jag behöver Jag undersöker gul sab. Jag rör mig upp mot kyrkan. Blåstyrka då.
Ah, jag fick annat. Jag fick en harpin, en granat och en adrenaline shot. Men jag tar, det är för sig, du vill nog ha shoken till hagelgeväret i tornet. Ja, precis. Jag springer upp och kollar. Kom förbi blåa bilen här innan du. Yes. Yes, jag har nu 2 granater. Skydd innan... Vi vill inte ha det förlorade stridsvärdet som kommer av att vistas ute i regnet i onödan. Det är dags att använda lite av det jag faktiskt hittade. Har vi kollat klart kyrkan eller? Kollat klart tillräckligt mycket i alla fall. Ja, jag är nere vid bänkarna, det finns ja, det. Ja, nere vid. Har ni stängt av era hints och sånt skit? Nej. Nej. Tycker de är lite störande faktiskt. Man säger ju såhär, ah, men så här många loot crates finns det i den här vicinityn liksom. Mm, ja, jag stämmer på det också. Ja, jag håller med. Det är liksom en sån där grej som faktiskt borde vara gå att stänga av. Därför att, liksom, jag förstår att de inte vill liksom göra det. Jag förstår att de inte vill göra ett Escape from Tarkov-nivå. Men jag förstår också att folk som oss vill nog snarare ha... Jag tror jag hör de där skyttarna här utanför. Hade ni hittat hagelgeväret förresten? Ja, jag hade typ 20 meter rakt utanför dörren. Ja, yes. Jag har stängt av tutorials, hints och multiplayer name tag. Ja, de går på oss. Uppfattat. Utanför fönstret där norr. Fler skytte. Yes, täck varandra. Skytte nedkämpat. Helvete vad det är geväret spelar alltså. Det gör ju det. Nice. Men så ska det vara. Ja, det är det. Skytte nedkämpat nära håll. Kan de öppna dörrar, vet du vad det är? Nej, de är dåliga på att gå in i hus. Så det finns en anledning att stänga dörren. Ja. Vilket håll? Kyrkogården. Kommer. Nedkämpad. Nytt. Springer lutar. Passade dessutom på att raka av håret och fixa lite mera väderbeståndiga kläder. Tyckte det passade. Ja, min inventory är full så frågan är om vi ska byta lite saker. Det fungerar alltid att göra. Ska vi mötas inne i kyrkan när alla har lutat? Ja, jag tycker det. Samla ihop oss lite. Ja. Ja, en till. Bästa ut. Kontakt. Som låt sagt. Låt kommer utifrån. Bäst. Yes, det kommer utifrån, men... Går höger. Nedkämpar. Snyggt. Level up. Visst. Ja, ska vi stänga dörrarna till kyrkan och möts där inne? Japp. Yep. Räckte du med sist in? Stänger du under den? Ja. Stänger jag henne. Ja, där fick jag en gasmask. Trevligt. Sådär. Här är väldigt mycket plats. Jag ska bara kolla. Vad är det?
Hagelgevär omladdat. Är det någon av er som vill ha 270 soft point ammo? 720. 270. Jag droppar i princip allt jag inte vill ha, så vill ni ha det så får ni plocka upp det, men annars är det bara att... Ja, samma. Ja, jag slänger ner lite mer buckshot. Ska se. Jag har en hel del 9mm, även .32 ACP, 30 kulor 7.62. Jag har uppfattat. Är det någon som vet vad man ska använda fireworks och emergency flare för? Jag har för mig att de stör ut maskinernas sensorer, men jag vet inte. Jag skulle vilja testa, för jag har 8 stycken fireworks. Det känns lite väldigt mycket. Ja, jag tror jag sitter på 17 stycken just nu. Jävlar. Så vi borde ju prova lite sådana grejer. Ja, kolla här. Lockpick här. Kommer du locka hit den? Jag tror ändå inte att det spelar någon roll om... Men... vi har... en stor borg uppe på... Jag vet inte om ni kan se waypointen jag placerade ut precis, men det borde... Yes. Det finns en stor borg där uppe som jag föreslår att vi kollar upp. Ska vi röra oss tillbaka till vägkorsningen som vi var innan? Ja, det så att vi kan ta vägen upp, tror jag. Ja, precis. Jag tror att det är ganska brant om vi skulle försöka gå... Yes. Ja, precis. Det låter bra. Men adrenalinsprut låter som en bra grej, eller? Är du klar med att försöka bränna ner kyrkan, Eiko? Nej, det var inte jag. Det var rektum. Eiko, är du klar nu? Skyller på mig. Som vanligt. Hur tar man bara en grej? Done, eller? Du klickar på den och så tar den. Sen får liten, ja, du får inte den plats, tror jag. Liten flärre på björn. Jo, take all funkar det, men inte bara ta en. Det är skönt. Ja. Nu plockade jag upp resten av sakerna som låg här på marken. Gör så. Gör mig utåt och börja säkra vägkorsningen. Ja, det låter bra. Jag följer upp. Fan vad det regnar. Helvete hur länge din jävla flare skulle brinna. För mig så är det soligt. För mig så öser det ner också. Shit, då har det inte synkat ordentligt verkligen. Vädret är ju för sig en sån där detalj som kanske inte behöver synka så länge det inte påverkar. Men jag är också lite bortskämd av Ghost Recon Wildlands och det vädersystemet. Då märker man väldigt fort hur saker blir blött också. Ah, ja. Jag stängde av multiplayer tags. Så nu har jag rektum. Står alltid på skärmen med en pil oavsett vart jag tittar. Jävligt snyggt. Ammunition här vid utslagna robotar. En omkullvält Volvo. Med ammunition i baksätet. Mycket ammunition faktiskt. Vi har också ammunition här, hollow points. Om ni har plockat upp jägarens brev, så det enda vapen han har, det är egentligen bara ett vanligt hunting rifle, så det är inte värt det. Framförallt eftersom jägaren har av någon anledning ingen ammunition i huset. Det känns inte som att han skjutit bort den. Alltså vädereffekterna här för mig är skitcoola. Det är blåsande löv och allting. De har faktiskt gjort ett bra jobb med dem. Ja, faktiskt. Det är rätt snyggt. Märker också att det blåser mycket här.
Jo, men liksom, det är en skillnad på när det bara regnar lite lätt, när det regnar hårt och när det regnar så att det, och det blåser. Så liksom, det finns ju olika stadium också uppenbarligen, och det är faktiskt jäkligt välgjort. Precis. Alltså, när jag såg den första trailern för det här spelet, då trodde jag att det här bara skulle vara typ Left 4 Dead med robotar, men jag är glad av att jag hade fel. Det här är min favorit, mitt favoritbildmärke i alla fall. Björb. Björ. Jag är redan halvvägs upp för kullen, bara så att ni vet det. Alltså, jag hör nästan ingenting nu för mycket du viner i öronen från... Jag ska nu sänka ljudet lite. Ja, nu blåser det men har slutat regna, så regnet verkar ha blåst bort. Ja, samma. Jag sänkte till 70-70 på ljudet. Jag har uppfattat. Jag tycker också om att det finns residenta vattenpölar på vägarna. Det är en sån där liten grej som faktiskt får det att funka extra bra. Och när man noterar det så tycker jag så är det bara ännu bättre om man får vara sån. De har... Ja, vatten är jättesynt mot leran. Mm. Ja, nej, det är faktiskt snyggare än jag trodde. Efter att ha kollat på bilderna och trailern tyckte jag ändå det är snyggare nu. Ja, men så artstylen passar verkligen temat också. Det är liksom, de har verkligen fixat allt så att det ska vara lite funk över det. Ja, nej, det verkar vara lite schysst. Men det är antagligen också därför som karaktärerna ser ut som de gör och kläderna ser ut som de gör. Jag har en vit ring inringad på min... Antingen någon slags massgrav eller mossa. Oavsett vilket så tror jag att mina fötter vid det här laget skulle vara jäkligt blöta. Vänta på mig. Man verkar inte ha någon stämmerna bar eller funktion. Alltså, det finns ju en talent för det, men den verkar inte vara implementerad. Men det vore faktiskt väldigt nice om vädret påverkade stämmerna. Till exempel att... Framförallt. Yes, fortsätt. Framförallt att man inte ska kunna springa hur mycket som helst. Det var nice att få crosshairet också. Kontaktborg. Ser ingenting i närheten där ännu, men det verkar finnas vara någon slags gammal borg. Slottsruin. Den stilen. Är den gåmärkt? Antagligen. Ja. Här får vi ta det lugnt med vart vi skjuter någonstans. Men räckte med inte du en AK4? Vad hände med den? Jo, men jag vet inte. Jag började på en ny grupp, men... Vissa grejer fick jag, vissa fick jag inte. Nej, men för att jämna ut spelfältet lite. Nej, men det blir mycket roligare om vi alla hittar AK4. Men det är intressant att se att looten verkar vara... kontakt lastbilar, 3 stycken, parkeringsplats. Kontakt skytte, parkeringsplats. Rör mig uppåt på kullen. Hur många skytte? En skytte på parkeringsplatsen. Oh, kontakt skytte. Med... Skott. Nedkämpar skytte parkeringen. 2 stycken här uppe. Nedkämpar in. Jäklar vad snabba de kan vara när de vill. Ytterligare skytte parkeringen. 2 ner. Vi kommer. Ja, jag kommer behöva backup här. Ja. Retirerar in i skogen och tar kampen till skyttet. Skytten nedkämpat. Bra jobbat. Fan, nu sprang rakt på. Ofina gröna lastbilar. Han måste vara spännande grejer. Boombox, lockpin, simple first aid. High explosive någonting. Ammunition. Jag vill börja kasta saker på dem istället för att skjuta på dem. Ja, fast det går att göra. Ytterligare ammunition till jaktgeväret här.
Jag har nästan 100 skott i mitt jaktgevär nu. Ja. Ja. Kontakt här uppe. Behöver hjälp? Nej, jag tror jag klarar. Det tror inte jag, men jag fortsätter att kolla igenom bilarna så länge så kan IK understödja. Jag tror jag klarar. Stor gul lastbil, kontakt. Två ner gjorda. Snyggt. Ytterligare grön lastbil här nere. Jag kollar. Död militär också. Emergency flares och granater säkrade. Finns en dator här. Hagelgevär här. För den som känner att de behöver det. Oh, han granat. Japp. Den behöver också flyttas till inventory ifall du undrar. Men hagelgevär här. I bilen. Ja, jag skulle säga jag har ju den med en hagelbössa, tror jag. Kolla också vilket stadium den är i. Därför att det verkar som att vilken kvalitet det är på grejerna spelar roll. Hur ser man det? Den, om du markerar det så står det till exempel dilapidated eller worn och sånt. Och jag misstänker att kanske inte i betan, men i fulla spelet så kan det nog mycket väl vara så att sånt spelar roll. Vad innebär dilapidated? Inte en aning. Jag har... Jag tror att den är ofungerande. Behöver repareras egentligen. Yes! Haha! Jag hittade dem! AK4 och K-pist 46 här. Åh, K-pist. Jag tar en byte till K-pist och AK4. Så. Trevligt. Så jag har en AK4 nu. Nice. Och en K-pist. Nu ska jag bara se. Alltså jag har sinnessjukt mycket. Mycket ammunition, 9mm ammunition. Men jag har jag har över 1009mm ammunition. Över 1000. It's over 1000. Det är liksom nice. Jag kommer inte få slut på ammunition till den här. Den här anytime soon. Det är liksom så jäkla mycket ammunition. Rektum, har du hämtat upp AK4? Nej. Kom in. Nej, men jag håller fortfarande på att jobba på att plocka upp allting. En sån hoarder. Ja. Jag behöver ammunition till de här bussarna bara. Så, nu har jag en AK4B. Här finns det papper också. Skarven. Har du någon ammunition till den då, Lundqvist? AK4? Över 100 skott. Fan, jag har ingenting. Alltså, jag tänker inte lämna ifrån mig någonting heller för den delen. Utan det här tänker jag hårda. Liksom, över 1100 skott till K-pisten. Ja, förlåt. Vänta, man måste ju dra dit. Ja, just det. Jag anser mig synnerligen välbeväpnad just nu. Fyra radios. Det krävs väldigt mycket för att jag inte ska testskjuta K-pisten med en gång. Jo, men testa. Jag råkade ju skjuta alldeles nyss. Det behövde inte många sekunder på dig. Omladdningen tar lite tid också. Nice. Nej, men en spännande omladdning. Den var inte jättesnygg. Kolla på ammunitionen på min här. Du har inget magasin i. Du har inget magasin i. Vad fan, det har ju du. Vad fan. Men du har inget magasin i. På riktigt. Tog ni skarvenlappen här? Ja, jag tror. Lundqvist, tog du lappen? Ja.
Men du har ingenting till AK-4? Jo, jag har ju det, över 100 skott. Ja. Det är väl 762, eller? Ja. Ja. Nej, jag har inte hittat någon sån. Okej, så ett gäng tungt beväpnade punkare befinner sig just nu ute i Göteborgska skärgården och har precis hittat AK-4-or. Vad kommer att gå fel? Inget, absolut ingenting. Ah, nu, 556 nu, finns nu, här inne, okej. Nu ser jag Rektums AK, eller magasin. Nu ska robotjävlarna få. Förutom det faktum att vi sett utslagna stridsvagn S i närheten också. Eller det kanske men är det inte 556 som AK4 ska ha? Nej, AK4 laddas med 762 och AK5 laddas med 556. Och jag vet detta därför att jag skickade in en historia till Creepypodden där jag lät, huvudpersonen bära en AK4. Creepypodden tyckte att nej, men en sån modern militär har en AK5, inte en AK4. Och ändrade vapnet utan att ändra den kaliber som jag väldigt noga hade skrivit ner. Resultatet var att den största kritiken mot den historien var AK5 har inte 762 ammunition! Kommentar upp och kommentar ner. Och jag liksom bara, men jag gjorde rätt i min ursprungliga berättelse. Jag hade ju till och med sett till att regimenterna hette det de skulle, det de gjorde under den tiden. Liksom. Ja, ska vi fortsätta ner mot Stenhaga, Waypoint G. Så får vi använda våra vapen. Det är en intressant grej som jag hittade igår. Som jag ska visa. Yes. Nu när vi ändrar här. Blodpuddingen. Ja, precis. Blodpudding. Någon har ätit blodpudding med lätt mjölk. Och jag vet inte vem som skulle göra en sån sak. Iko, vart är du? Vi kan ta oss dit genom att gå via borgen. Upp via borgen, över borgården. Så finns det en väg på baksidan. Yes, ska vi hålla ihop? Det känns som att det borde finnas en del fiender här. Kontaktskytte. Kom och Rektum, upp för trappen. Oj, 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 här är en till höger. Rakt norrut. Fan vad bra AK4 känns att skjuta. Ja, inte kort. Men den var inte så effektiv på semiautomatik. Åtminstone två till kontakt här framme. Byter till två pist. Nej, jag kör fan pistol alltså. Jättemånga. Granat! Ja, vi kan se ett sånt. Där är det. Jag tror faktiskt att jag tar bort riflescopet från AK4. Jag tror att AK4 är effektivare på det viset. Inventory full, det är verkligen... Jag droppar... Det är så mycket trä. Alltså 9mm skit, va? Alltså någon skjuter på mig, märker jag nu. Jag önskar de kunde lägga av. Southwest, southwest. Uppe på krönet. Ta terräng. Allt skytte nedkämpat. Snyggt. Mycket snyggt. Jag kollar skills och
köper mig lite gun skills faktiskt. Jag har några tips där. Jag såg precis att jag har fått en skill point. Alltså skills har jag inga rekommendationer. Det är väl liksom bara ta det du tycker funkar. Det finns en väg ner här som leder ner till waypoint 3 eller brytpunkt 3. Yes, men jag skulle vilja visa en grotta som är på sydöstra sidan av vägen här. Yes, bra. Jag vet inte om jag kan... Ja, vi kan följa vägen nere. Ladda om. Vi följer rektum, Mikko. Jag uppfattar att det ska vara... Det intressanta är det att rektum är verkligen ett passande namn på den karaktär du byggt upp. Det är så jävla alltså, du kan verkligen tänka dig någonstans på 80-talet någon jävel ute i skärgården som ser ut sådär och kallar sig rektum. Solklart. Ja, men det är verkligen solklart och det är därför jag faktiskt tycker extra bra om kombinationen namnet och den karaktären. Alltså, Micke ser exakt ut så på riktigt också. Ja. Ja, det är en gammal... rakt fram. Jäkligt lugnt och tyst det var ute vid havet. Skagerrak borde väl inte vara så tyst, tänker man. Är vi på öst eller västkusten? Det var väl västkusten, va? Jag uppfattade det som att vi var på västkusten. Men vadå, tycker du är tyst här? Jag hör någonting som låter som motorljud. Never mind. Det var din hjärna. Som tänkte lite grann. Alltså, hur länge har den här AK4 egentligen legat där den låg med tanke på hur rostig den är? Det är faktiskt det är lite intressant faktiskt att... dessutom saknas det bakre siktet på den här skiten. Jag gör bara lite mer sport. Räckte hur långt ska vi springa egentligen? Ja, men det är lite bit runt. Var vi klara med huset? Ser det ut så här i Göteborgs skärgård någonstans? Alltså det ser nog snarare ut så här i Göteborgs skärgård än i Stockholms skärgård, för i Stockholms skärgård har inte lika mycket berg. Det är mera flat terräng där. Ja, men med träden. Med tjocka vattall skogen. Alltså det här är ju också en väldigt stor ö. Om du tittar på hur stor ön vi befinner oss på faktiskt där så. Jävla vassa stenar här. Här skulle man inte vilja ramla. Ja, jag vill inte ramla ner där, tack så mycket. Alltså, rektorn kommer ju bara dra ner sin jävla grotta och döda. Ja, där är det. Sydväst. Jag ser container. Också en massa container på stranden. Yes, det är de jag letar efter. Jag har uppfattat. Nu har han hittat någonting här. Oh, jävlar vad jag skadar mig där. Ta vägtabletter. Simple du tar i pren den intelligenta verktabletten mot verk och feber igen effektiven. Yes, man. Är det Freddy lite tidigt, va? Fan, vilken stor grotta det var. Jävligt stor grotta, alltså. Lägg benen på ryggen. Fick lampa på. Ja, men jag kom aldrig att hila mig själv. Jag var nere på 45. HP. Okej, kontakt, sovsäckar. Mist. Nu måste jag sova här. Massor av kosmetika här. Åh, oh, vad romantiskt det är. Jag tar på mig en keps istället. Nej, jag tycker du ska göra det.
jävla massa flares. De här lockpicksen, jag har inte sett någonting att lockpicka än så länge. Nej, det har inte jag heller faktiskt. Ändå har man 50 000 stycken. Ja, men jag tar en sån här, man vet ju aldrig. Okej, jag har 200 rounds till pistolen. Det känns så. Jag har bara 60 K-pisten. Jag har 976 K-pisten. Nej, det är bara fortsätta skjuta. Det är... AK4 ligger jag lite värre till. Därför att där har jag bara 20 skott i maget och 20 skott i reserv. Mm. Just det, en rolig grej som jag såg när jag spelade själv. Du vet de här, det finns ju klassiska röda barrels som exploderar. Ja. Jag råkade springa in i dem. Och så exploderade de typ 10 sekunder senare. Jag var så jävla nära på det. Du hade väl en tändare på dig, kanske? Ja, eller hur? Klart. Sprang och rökt. Lite elsor från de här. Det är uppfattat. Nästa här är klar. Undrar om det här är robotarnas drop pods. Det är det jag skulle gissa på, för att i en av de här så finns det någon form av ritning. Fan, jag bara springer iväg utan att säga någonting. Ja, ah, shit. Sorry. 200 meter bort. Kontaktritning. Jo då, det låter troligt att... Jag verkar ha fastnat här nu, bara för det. Ja, det är hoppa. Så brukar ju komma loss efter ett tag. Ja, jag har fastnat också. Ja, vad fan. Yes, jag har fastnat. Kan ni lägga er ner, tror ni? Ja, men prövat. Man kommer inte loss. Vi prövar den alltså, hårda vägen. Vi lägger er prone med Z. Ja, precis. Aj. Det funkar ju. Alltså, jag flög 100 meter upp i luften. Gjorde du? Ja, oh, hjälp. Alltså, jag har typ 20 medkits, så för mig var det liksom inte någon... Vad hände? Var är du där borta? Alltså, jag flög upp... Fast när jag såg dig i Lundqvist där uppifrån stod att det var 100 meter bort. Och sen så landade jag här. Jag såg att din marking flög upp. Jag missade det. Hur, Lundqvist, hur kom du loss? Jag använde en granat. På din position? På min position, och det slutade med att jag klippade igenom. Oh. Jävlar, 10 kvar. Jag borde vara stendöd. Jag klippade igenom också. Smart. Men i den här, Iko. Yes, en sekund, det ska vara. Nej, jag har inga fler sådana. Jo, här. Jag ska bara stänga in mig. Ja, här. Ooh. Ah, jag har fastnat igen, såklart. Ah, fan. Igen. På riktigt. Jag gick in igen där, det fanns någonting. Vänta, jag måste hila mig själv innan. Vill du ha en granat? Ja, tack. Kom inte in bara. Oh. 4 HP. Jag överlevde. Jag med. Helt sjukt. Alltså, granaterna i det här spelet är verkligen comedy potential. Flyger man eller? Alltså, jag ser det. Vägen. Men ska vi röra oss mot Stenhaga Farm då? Så, ja, det tycker jag. Så försöker vi åtminstone fortsätta spelet. Mm. Alltså, Iko ser ut som en borgarracka. Ja. Nästan. Iko är den största borgarrackan av oss alla. Du är med i Moderaterna. Ja, fan. Vänta. Moderata ungdomsförbundet, ledamot i den lokala. Är det bättre? Nej. Nej. Nu är det bara en moderat som sett för många engelska krigsfilmer. Exakt. Så då, är det bättre?
Nu är du bara en moderat som sett för mycket England. Sådär, nu. Det är jackan och håret. Jag är ledsen. Nu. Jag... Det där blir bara värre, jävlar. Jag tycker verkligen om att de verkligen gav möjligheten till over the top här. Jag vet inte om ni har sett det, men jag kan förvandla mig till Vladimir Putin, vill ni se? Jag skojar inte, jag kan verkligen göra en Vladimir Putin av det här. Jag ska bara hitta vilka... Ja, exakt. Här har vi Vladimir Putin. Det är slav. Do the slav squat. Vänta bara tills de lägger till en fullständig Adidas bodysuit. Det var jävligt nice faktiskt. Okej, nu ska jag byta från Vladimir Putin här. Och... Jag kör rakt. Nu är jag bara douche. All right, men ska vi fortsätta då? Yes. Yes, jag skulle ha en backstory till hur vi tre hamnade på samma båt. Antagligen så var vi på väg ut för att använda någon slags olaglig substans. Ja, det känns lite som det. Kan man komma i patron? Kasta upp en marker till så vi vet vad vi ska någonstans. Ja, men marken är redan kvar. Det är marker nummer tre. Ja, okej. Okay. Som visar Stenhaga farm. Schysst. Men då springer vi förbi borgen typ igen ju. Såvida inte den här grottan faktiskt leder oss under den. Men vi får se. En sak jag skulle vilja se, det är faktiskt en begränsning av ficklampans batterier. Man hittade ju en ficklampa. Men det vore nice om man var tvungen att hitta nya batterier till den också. Ja, faktiskt. Därför att det är ingen poäng att hitta en ficklampa om den liksom fungerar hela tiden. Sen så förstår jag att de kanske vill gamifiera det hela lite, men ändå. Ja, det känns väldigt mycket så. Lite lättsamt om man jämför med DC och så vidare. Men de vill väl... Ja, jag tror att det är lite av poängen så. Jo, absolut. Jag tycker också om hur de verkligen bara minimalt har ändrat vissa av namnen. Som automatgevär 4 istället för automatkarbin 4. Ska vi köra vänstervarvet? Ja, vänstervarvet. Eller för sig, nej, norrmännen heter ju AG3. Annars hade man nu kunnat säga att det var norska vapen. Ska vapen låta negativt. Jag tycker nu är lite fiende här nu. Ja, fast fienderna verkar vara kring befolkningscentret. De brukar inte ströva fritt utan provokation. Det är en sån där sak som jag tror kommer ändras i fulla releasen. Då tror jag absolut att det kommer finnas mer saker att hantera. Ja, men jag hoppas att de är så, alltså kanske inte att det är fler, ja mer absolut, men inte fler utav de här, men däremot de här robotarna borde ju vara så jävla mycket tuffare, alltså att man inte vill gå fram och möta dem utan det är liksom bara smyga. Alltså jag tycker ändå att de har fixat en bra balans med vapnen, men jag måste ändå säga att vi har samlat på oss för mycket ammunition, och saken är den att när man väl har över en viss mängd ammunition, ja men då försvinner det all... Alltså ta bara hur vi agerade de första 20 minuterna mot hur vi agerar nu när vi alla har K-pistar och AK-4. Ja, men... Just nu håller inte vi koll överhuvudtaget på om vi stöter på någonting eller liksom. Vi bara tänker att nej, men vi kommer kunna kämpa oss igenom det. För det var ju det rektum som du sa idag, att det kändes som att man fick för mycket ammunition. Ja, så om jag hittar ett ställe där man kan rapportera in sådana saker, då kommer min första feedback vara att
Nej, kan men... vi inte ska gå ner här förresten. Då vi kan pröva. Jag har bara 44 HP kvar. Då kan... Jo, men ta den vägen jag tog. Jag förlorade ingen HP alls. Man får hålla sig längs kanten. Nej, men alltså min... Jag håller helt med om det. Alltså jättegärna hitta vapen. Jättegärna hitta liksom gamla vapen som kanske nöts ut eller någonting sånt. Men ammunitionen måste begränsas. För annars... Alltså det är lite som att... Jag kommer ihåg första gången jag spelade Ravenholm i Half-Life 2. Det var sinnessjukt skrämmande. Och anledningen till det är för att Ravenholm är väldigt bra på att begränsa din tillgång till ammunition. Du kan ha laddat upp hur mycket ammunition som helst innan. Men i Ravenholm så försvinner ammunition alltid i en rasande takt. Och till slut måste du verkligen lära dig improvisera med Gravity Gun. Det är liksom hela poängen med Ravenholm. Och Ravenholm blir inte lika läskigt när man väl har lärt sig hantera Gravity Gun. Men poängen jag vill komma till var att en vända så körde jag Half-Life med liksom unlimited ammunition fusk. Bara för att jag ville mysa mig genom storyn. Och Ravenholm var helt plötsligt inte läskigt alls. Och varför skulle det? Jag hade liksom en K-pist och förmågan att nedkämpa allt i min väg. Och lite så känns det med K-pisten nu. Alltså det är okej att ge oss så här mycket ammunition om fienderna, om det visar sig att man antingen behöver den eller att man stöter på fiender som där vapnen är fullständigt ineffektiva. Men det är också... Precis, det är också... där säger jag ju hellre att det är väldigt effektivt men väldigt lite ammunition. Det tycker jag är mycket roligare än tvärtom. Vi har en nordlundröst. På vägen. Uppfattat. Nordöst på vägen. Jag avancerar längst med stenarna. Bak med träd här i. Ja, Sally, jag ser den gula lampan. Vet vi vad de olika färgerna betyder? Är det bara gult, rött och rött typ när ni har hittat ett mål? Svar ja. Har någon av er väldigt många medkit, first aid kits? Jag har... Ska se... Jo då, jag har... om du kommer till mig så droppar jag 17 stycken åt dig. Yes, tackar. Kontakt i buskaget. Fan, jag såg honom nästan inte. Sånt vill jag ha mer av. Liksom, när jag upptäcker att de helt plötsligt är i buskaget och knappt syns. Därför att de blivit våta och det orange är liksom... Har du koll från dig? Mot trean. Det hållet. Jag går höger. Jag ska... Japp, avancera. Kontakt Stenhaga Farm. Går in i stora huset. Fan, vad snabb han var! Shots fired. Alltså, jag vet inte om han glitchar för att det är multiplayer eller om de är sådär snabba. Och är de sådär snabba, då förstår jag verkligen ammunitionstillgången. Jag kommer. Tre skott kvar. Jag täcker huvudbyggnadens ingång nu. Vänta, det finns ett loft här. Bytet för K-pist. Take cover. Skytte! Höger om traktor. Engaging. Vänster traktor för er. Nej, jag tror det finns en till där. Bekräfta nedkämpad. Åh, jävlar. Ja, på min position. Nedkämpad. Oj. Jag lade elden vänster om er. Jag befinner mig inne i loftet här. Det verkar finnas hel del supplies här.
Medkits, emergency flares och en massa sovsäckar samt mat. Oklart varför de inte fick med sig maten. Jag har uppfattat att kommer jag 43% HP. Small earrings, gold. Horn-rimmed glasses. Jag har ingen ammunition till automatgevär nu. Jag kollar stallet. Det finns inga djur i stallet. Inte ens döda. Vad som än hände här har djuren antingen flyttats eller på annat sätt tagits tillvara. Ammunition här. 32 ACP. Hunting rifle. Jag har fattat. Den ligger där. Ammunition. Behöver du kika sikten? Yes. Nej, för mig är pump action och en pistol. Ytterligare hunting rifle här, men jag tänker inte plocka någon av dem. Jag kommer, för det här var inte ett hunting rifle för mig. Men jag tog upp den, jag droppar. Jag kollar bostadshuset. Kan kolla garaget först faktiskt. Iko, hunting rifle igen. Nej, jag kommer inte där igen. Jag hittar inte den som Lundqvist snackade om. Ja, men det var den... Rektum är ungefär... Nej, alltså... Ja, men du var där, här. Vid den här vapenlådan. Ja. Men kom ihåg att drops inte alltid är samma heller, så det kan ju vara därför också. Ja, precis. Jag sprängde ner kikarsikt till det också. Ooh. Fan vad sker det? Behöver jag 3 stycken slottslediga för den här? Någon som har en small fuel cell? Det vet jag inte vad det är. Placed on the ground and used as an explosive when shot. Det kommer jag aldrig hända. Droppen. Jäklar vad mycket fåglar det är i luften förresten. Ja, vi är ute nära havet. True that. Set to breach. Breach, breach, breach. Mycket ved. Klart. Mellanmjölk. Maten står fortfarande på bordet. Köttbullar, potatismos och brunsås. Oh, det är din favorit, Micke. På andra bordet, samma maträtt. Samma... Shotsvärd. Ner i jord. Jag försöker ta mig till dig. Hur vet man hur många slott man behöver lediga för att ta upp en jävla grej? Det vet man inte. Ah, jag droppar alla mina jävla pick, pocket, shit. Lockpick. Ah, nu har jag 762 också. Trevligt. Jag avancerar till bron nära Salthamn och upprättar spaningspost. Bärgningsbil med blå Volvo kontakt.
vapenlåda här. Kommer till dig direkt. Vilken stil. Och så hunting rifle. Det var nog den vapenlådan jag snackade om. Ja. Ah. Sån här redan. Rektum. Kontaktskytte, stenstolen. Det måste vi göra. Kontaktskytte nedkämpat. Kontaktskytte 2. Kontaktskytte 2 nedkämpad. Men hur kan du skjuta med AK4 om du inte gör mandelrörelse, kära spelare? Spelaren är ju du. Jag tror att jag vet vad som är problemet. Dropraten för 9mm ammunition från robotarna är för hög. Så ammunitionstillgången är ett problem. Men inte så länge du har ett 9mm vapen. Mm-hmm. Så om du bara nerfar 9mm dropsen som just nu är typ 3 lådor per robot. Så borde du i princip lösa ammunitionstillgångsfrågan på ett bra sätt. Och så tänker jag att det kanske är ju som ett beta som... Ja, jag tror det kan... Kontakt! Nedkämpad! Lundqvist, jag rör mig mot dig. Spektrum, Lundqvist är 500 meter bort. Jag har hittat ytterligare hus här framme. Det ser ut som en bondgård. Bondgård Mörtnäs. Det är en 17, lik. 17 skott till AK4. Oh, jag vill ha. Klart. Nu var det jävligt snygg ljussättning. Snyggt. Solljus så. Brukar alltid vara är rätt lätt att få snyggt i och för sig. Ja, men det är sexigt. Toalett i ladan. Toalett nedkämpad. Oh god, no. De hörde mig. Spektrum ska invänta dig, eller? Kontakt! Nej, kör på. Det är med den här midskontan. Kontakt 2 till skytte. Bondgården. Ja, det är slunt borta, så vi kan inte kunna komma ut. Två skytte nedkämpade. Okay. Möjligtvis mer skytte här omkring. Intressant nog verkar det här bara vara en ladugård. Jag ser inget bostadshus, men det finns ett bostadshus närmare vattnet. Jag undersöker. Uppfattat. Mörtnäs gård hittat civilt hus nere vid vattnet. Brygga här, en båt, eller två båtar, tre båtar, ingen av dem har motorer. Verkar stå på tyska på den här milstolpen. Det står drei Meilen bis och så någonting som jag inte kan läsa. Fan hände där? Göteborgsk dialekt. Det är klassiskt. Kollar garaget och sjöstugan. Kul att man får upp en skylt där så entered combat. Och så har man ingen aning vart ifrån. Alltså om man kunde stänga av de skyltarna också så hade jag också varit väldigt glad. Därför att ibland så är det verkligen så att man kan bli ambushad men så man vet inte vart fienden är. Men du ser den där skylten Enter Combat som bara saboterar allt. Och det handlar ju läsa panik först när jag blir skjuten. Här är någon, jag har hittat blodpuddingen och någon idiot som har lätt mjölk till blodpuddingen. Jag förstår mig inte på människorna i det här huset. Hittar jag dem så kommer jag skjuta dem själv. Alltså man har inte lättmjölk till blodpudding. Man har
ordentlig jävla mjölk. Ah, mellanmjölk. Är ni gamla nog att komma ihåg myten om när man att man inte skulle ha mjölk till blodpudding i skolan? Därför att man inte kunde, järnet i blodpuddingen togs inte upp om man hade mjölk. Jag har inte hört någonting om att det inte skulle tas upp. Jag har bara hört att det är bra att dricka apelsinjuice. För vi brukade i vår skola få apelsinjuice till blodpudding vid ett. Apelsinjuice i skolan innan gymnasiet fick vi vid bara ett enda tillfälle. Och det var när vi fick blodpudding. Det var bara det att alla tyckte blodpudding var så jäkla gott med mjölk. Så det var ju inte en jävel som drack den där apelsinjuicen. Så varför de ens mördade sig, det visste jag inte. Sen så började jag gymnasiet, och i gymnasiet hade jag tur. Därför att där hade vi äppel- och citronjuice som tillval när det kom till dryckerna. Käkade blodpudding senast i förrgår. Jag har inte med varken lingonsylt eller mjölk. Jag käkade med bea och cola, för jag hade inget annat. Det låter som en vedervärdig kombination. Ja, det var inte jättegott faktiskt. Kontakt bunkerbyggnad. Verkar inte hitta någon. Du är fortfarande 300 meter bort. Ja. Jag har rört mig fort. Ja, jag märker det. Alltså, man känner ju inte att man behöver loota så mycket nu, för det känns som man har det mesta. Nej, jag har ju tick, så jag måste loota allt. Är det så? Jag har tappat intresset att leta. Ja, men alltså, jag är lite sådär också. Jag skulle väldigt gärna vilja se om det finns en AK5 eller någonting sånt här. Med tanke på att vi har hittat 556 ammunition. Ja, det är så. Hittat en dörr som verkar vara igenväxt nära brofästet. Ja, men fan, vi måste hitta lite grejer som vi kan lockpicka ju. Jag har bara 40 000 lockpicks. Inte en enda dörr. Alltså, det vore också en sån där grej som vore lite kul. Alltså, låt några av husen vara låsta. Det är också antagligen också en sån där beta-grej. Sikte här i polisbilen vid... Jag ska testa en sak. Nej, det fick jag inte göra. Jag ville placera ett riflescope på K-pisten bara för att se om det gick att göra. Jag tror att föremålen blinkar när man highlightar någonting. Alltså, om du markerar ett sikte så kommer vapnen att blinka om du kan sätta fast på det. Ja, fast det handlade ändå mer om att jag verkligen bara ville göra Victor, någonting... Kom tillbaka hit. Vad vill du med? Var du vägen? Jag var ju precis här för 2 sekunder sedan. Ja, men jag är ju snabb. Ja, snabb som fan. Vad fan tog du vägen? Andra våningen i byggnaden. Fan. Kan jag inte byta plan? Vad fan? Jobba bara ett plan. Jag försöker hitta vad i helvete jag kan slänga ifrån mig. Det verkar som att det finns granatkastare också med tanke på att jag hittade en 30 mm granat. Spanen går in mot Sandhamn. Iko, vad hittade du för någonting? Eller vad du ville visa? Eller vad hände? Nej, jag tänkte när det var så nära. Så hade jag, jävlar! Vad stod det? Nej, det var mystiskt. Den som söker, han finner. Stort samhälle, Sandhamn, kontakt. Jag placerar mig i spaning och kollar vad jag kan hitta. Jag har uppfattat att vi rör oss mot dig. Försvarbar position, båthamn. Jag hoppar ner och tar upp position där.
Ammunition och sikte i röd byggnad båthamn. Andra byggnaden verkar inte gå att ta sig in i. Jag rör mig mot Lundqvist. Alltså, du springer typ 3 meter i sekunden. Jag är ganska snabb. Ja, det är ganska snabb. Oh, jävlar. De sprängs i allt de här... Okej, så stadsskytte Sandhamn således. Fan vad långt bort ni är fortfarande. Jag får ta det lite lugnt. Chilla grabben, chilla. Jag börjar genomsöka samhället. Jag tar mig över bron nu. Jag rör mig mot det. Kaffekanna och kaffekoppar här. Kaffet är kallt. Jag säger igen, kaffet är kallt. Men drickbart, eller? Alltså, det är jäkligt... Det vet fan. Jäkligt många rum här som... Där folk har bäddat sängen, vilket känns jäkligt konstigt. De kanske gick upp som vanligt och sen hände någonting. Ja, alltså det är teorier om vad fan som hänt. Vem sprängde vår jävla båt? Min gissning är att de där jävla robotarna som springer omkring sprängde vår jävla båt. Liksom, de skjuter på oss nu och då sköt de säkert på oss då också. Men vart är allt folk? Varför ja, det alltså det är det som förvånar mig. Det känns som att folk istället för att försvinna borde ha, med tanke på den mängden vapen och militär materiel vi borde hittat och det faktum att många av positionerna vi hittat har varit bra försvarspositioner. I alla fall så skulle min korpral i lumpen kallat om det. Så känns det som att det borde inte varit något problem för dem att hänga vid. Grabbar, vi har problem här. Kontakt... Har du problem eller du problem? Exakt, vi är 400 meter. Jag har kontakt med en av försvarets stridsvagn S framför Kunsam. Stridsvagnen är utslagen. Jag ser igen, stridsvagnen är utslagen. Stridsvagn S är coolast. Men kiosken där bredvid då? Är den utslagen? Den är inte utslagen, men den verkar inte vara öppen. Nej, men då får man inte snus i alla fall. Nej, vad fan. Du som var så snusugen. Du glömde ju ta med dig snus från början. Du var inte sugen på snus hela tiden. Ja, det är därför jag är här och jagar. Dörren till kiosken är låst. Vi kommer inte in. Men här har skett någon slags strid. Jag har hittat utslaget skytte. Oh, det finns en telefon. Vi kan ringa till fastlandet. Intressant nog så finns det ett ställe på kartan som heter F23 Överby. Det känns som en plats jag vill utforska. Ja, faktiskt. Det låter spännande. Den ligger också jäkla långt bort så att jag tror att det skulle ta oss rejält med tid att ta oss dit. Vi snackar om ett avstånd på ungefär det avstånd vi redan har avryggat för att komma hit. Och sen lite till. Var hittar du det? Alltså om du går på kartan. På norra Saltholmen? Nej, över norra Saltholmen. Jaha, men dit lär man inte kunna komma nu. Det vet jag inte. Det är värt att kolla någon gång. Alltså jag vet en person som har spenderat 9 timmar med det här spelet. Så då tror jag inte att han har spenderat dem enbart på Saltholmen så att säga. Jo, jag tror du ser den vita linjen. Den vita linjen kan vara vår begränsning tills dess att vi har
För alltså, det ska finnas mer än en ö i det kompletta spelet. Jo, precis. Men jag tror betan är bara de här. Vi får se. Jag har svårt att tänka mig varför den, varför skulle den vara markerad på kartan om den inte var tillgänglig? Sen så är det möjligt att det inte finns någon content där. Det är en sak, men... Jag tänker snarare tvärtom. Varför skulle det vara en markering runt de här öarna om man kunde gå utanför? Det finns väl bara ett sätt att ta reda på det. Exakt. Det är att bygga ihop den här stridsvagn S och köra dit. De är fan snygga de här alltså. Alltså du vet om att du är väldigt nära på att trigga mig på att bara springa dit och se om det går. Nej, jag är på. Och kontakt! Skjuter vägen. Ställning. Skott. Barn. Nedkämpad. Nedkämpad. Mer skytte. Uppe vid röda och blå husen. Jag har ingen position. Ingen skott härifrån. Nej, jag ser ingenting. Jag retirerar och försöker lura dem i skott. Det låter som det är mot south. Blixtlås vänster. Vi har kämpat. Vilken level är ni? Level 14. 9. Nej, level 13, förlåt mig. Vad är det bara level 9? Är det level 10? Oh. Fan, kan jag levela snabbare? Nej, jag har inte lutat någonting på 2 timmar. Tydligen så finns det en talent som heter Gas Resistance, så det känns som att de där gasmaskerna kommer bli relevanta snart. Ja, det är sant. Eller om inte nu så kanske hela spelet. Men är det samma typ av fiende som vi mött varenda gång? Jag tror det. Jag tror inte vi har mött några fiender som skiljer sig från den stora mängden. Nej. Alltså frågan är ju också hur tidig beta det här faktiskt är. 0,9 anspelar på att det skulle vara nära release, men jag är inte helt övertygad. Det var, kan vara 0,9,0,1 nästa. Fast då skulle det väl snarare vara en alfa? Nej. Alltså, bara för att det är 0,9 så betyder inte det att... Stor kontaktvägen! Ja, precis. 0,9 är ju bara bullshit. Nej, men alltså, vi kan ha hur många versioner mellan 0,9 och 0,1. Ja, men precis. Det var du som sköt. Eller 1,0 och något. Ah, beskjuten! Faller bak. Holy crap! Reloading, reloading. Ah, han är för mig! Nedkämpad. Yes, nedkämpade. Men ska vi speeda upp lite och se om vi kan nå F23 då? Det låter bra. Men då kommer vi minimera antalet kontroller längs med vägen. Såvida du inte vill kolla Saltvallens IP och vad det kan finnas för vapen här. Nej, jag är lite nyfiken på vad som skulle finnas vid kyrkan på den här ön. Skarven uppdraget sa ju någonting om det. Ja, men jag hittade en fältradio. Samt ett brev. Ja, det var inte ett brev, men jag hittade en fältradio i alla fall. Vart var kyrkan på den här ön då? Jag tror där är ganska centralt. Jag har hittat kyrkan. Jag har lagt en waypoint nära den. Men då är vårt första mål är då kyrkan på den här ön då. Låter bra. Och så därifrån så tar vi reda på om det går att ta sig till F23 eller inte. Ny fiende, hovrande drönare. Rektum Hansen.
nedkämpad. Förvänta er mer kontrakt. Ja, en till. Väster. Nedkämpad. Tror det här bara är varningsrobotar? Ja, det tror jag också, för de hade ingen beväpning. Nej, precis. De ser bara ut att ha någon form av högtalare på sig. Antagligen så kan de tillkalla fienden om de lämnas ostörda allt för länge. Det kanske räcker om att man skjuter på dem. Jag har tagit ut kurs mot nästa uppställning av byggnader. Jag rör mig genom skogen. Kontakt brand. Har visuellt på brinnande stridsvagn. Jag rör mig upp mot er. Här stridsvagnen står nära ett fält. Oklart vad som kan ha slagit ut den med tanke på att ingenting vi sett hittills verkar ha den sortens eldkraft. Faktum är att det vi mött hittills verkar snarare vara utplacerat för att hålla en position snarare än och patrullera och hålla området klart snarare än att faktiskt ta över området, vilket oroar mig. Ser en polisbil söderut på vägen. Förmodligen österut från dig, Lundqvist. Jag har inte ögon på den. Jag fortsätter fram mot husen. Segesta bondgård. Jag kollar stora huset lite snabbt. Det är också en sak jag måste säga att det här spelet har gjort bra. Det är faktum att det finns så mycket att kolla igenom. Definitivt. Och sen, sen att väldigt mycket av det inte leder någon vart också. För det skapar den här lilla känslan, åh nej, inte ett hus till. Och sen så förr eller senare så lär man sig att nej, men om du hade bara kollat i det där huset så hade du hittat precis det du ville ha liksom. Jag tycker ändå det är lite för mycket saker alltså, så här, som jag kollade igen de här två bilarna som stod här borta parkerade. Då hade jag både 762 och 243 ammunition i båda bilarna. Men jag tror nog bara att det är itembalansen, alltså hur det är utspritt som är... Ja, alltså, betan handlar ju inte om att folk ska fastna efter någon timme eller så, utan det handlar om att folk ska spela så mycket så att de upptäcker buggar. Och det enklaste sättet att göra det är att hålla ammunitionstakten uppe. Ja, men precis. En sak som jag måste notera, det är hur bra uppkopplingen mellan oss har varit. Jag har inte märkt att någon av oss har inte glitchat, ingen av oss har disconnectats eller någonting sånt. Ja, det är lite bättre sånt där på er, men inte liksom... Jag har fått sånt lagg på fienden, att fienden ibland rör sig så fort så att de teleporterar, men det är liksom ingenting som faktiskt påverkar... Men de teleporterar inte på riktigt då, alltså i spelet? För jag tror det vet jag inte. Det känns som det. Jag tror bara att de... Jag tror att det är för sig en funktion. Om man vill göra skyttet svårare, se till att de rör sig så där mycket och nästan hela uteslutande. Möjlig kontakt jag avspanar. Men bara för att jämföra med kontakt radiosändare mitt på fältet ser ut som en blå container och åtminstone 3 stycken skytte. Den där radiosändaren känns som att vi borde ta en närmare titt på. Nej, men i DayZ var det så lite loot. Ju, som om man hittar en kiwi så blir man ju skitglad. Liksom. Jo, men jag tror det hade med respawn rate versus hur många som server också. Att det var så dumt så att det liksom... Två spelare hoppar in, lootar typ allting och sen så tar ett jävla tag innan någonting ens kommer tillbaka. Den sket ju hur många som var på servern. Jo, men precis. Ja, det är mycket möjligt. Fan, det kunde du spela snabbare med. Har du
skill points på typ... Ja, alltså jag har skill points på stamina, alltså. Jag menar snabba skor. Jaha, jävligt sant. Jämför med mig, jag springer med skift ner nu. En spanare. Tre skytte i skogslinjen till höger om vit Saab. Vänta, jag ska... Jag ska byta vapen. Ja, skytte. Jag tar högerflanken. Skytte. Jag kör vänster. Spanare. Byter vapen till rifle. Skytte. Skytte. Så tre skytte ängen. Två skytte skogen. Ni borde se dem på deras ficklampor. Ni har också en spanare där som patrullerar i skogslinjen. Föreslår vi slår ut spanaren först. Jag kan köra spanaren för jag är längst till vänster och så siktar ni på varsitt andra mål. Jag tänker gå på aggressivt mot skyttet på fältet så fort som striden börjar. Jag ska se om jag har några granater bara. Nej, det hade jag inte. Jag är redo att köra aggressivt på ängen. Redo. 3, 2, 1. Spanaren är kämpat. Ett skytte nedkämpad. Fyra poängen. Tre skytte poängen. Två skytte poängen nedkämpad. En skytte går på IKO. Två skytte kommer in. En spring mot Lundqvist. Spring mot dig. Bäst. Nergjord. Laddar om. Snyggt. Jag tror det var alla. Nej. Shots fired. Oklart. Nej, det var alla. Jag uppfattat snyggt. Har vi inte en till sydväst? Läggers nere. Den var tydligen nere. Jag lurades också av samma sak. Jag kommer inte in till den här. Så. Tydligen är det någon slags radiosändare. Men jag kommer inte till själva konsolen. Vänta, det kan vara en till där borta, jag ska bekräfta. Nej, han är nedkämpad. Jag lyckas inte gå in heller. Det kan vara så att de helt enkelt bara har spärrat det för att behålla storyn också för den delen. En sak som stör mig just nu väldigt mycket, det är att World of Warcraft har en PTR-server som man kan betatesta saker på. Och de har lagt in story points på den. Vilket gör att en massa arslen sitter och diskuterar helt öppet vad som kommer hända i nästa patch. Alltså plot points. Vilket är så jävla störande om man är som jag och bara vill liksom njuta av allt eftersom. Möjlig kontaktvägen. Ta en titt. Nej, det verkar bara vara en brinnande fordon. Jag försöker spränga den här stationen här. Gör så. Jag rycker fram mot bron och kollar varför fordonen är på det här viset. Jag tänker också kolla igenom bilarna. Negativ verkan. Jag har fattat. Det verkar vara en blockad här av bron. Massor av container och bilar som uppenbarligen stoppats av blockaden. Jag råkade placera min fältradio på marken och det verkar inte jag kunna ta upp den. Det ser ut som ett safehouse-symbol. Har jag gjort ett safehouse nu mitt på ängen? Ja, kanske gör det. Vad fan. Nej, jag kan inte ta upp den. Jag ska se vart min fältradio tog vägen. Jag kan inte se den i min... Gjorde du en vit ikon? Den ser ut som... Ah, där hade vi.
Euro, a field radio creates a mobile rendezvous point for your friends, allowing them to fast travel to that spot. Mm-hmm. Det kan vara en fast travel hit. Nej, jag placerar ner den här också. Jag tror att... oj, fan. Demoområdet var mindre än vad vi trodde. Demoområdet är bara Saltholmen. Inte norra Saltholmen, utan jag får en... Jo, men kolla på kartan. Kan du inte gå vänster, tror du? Nej, alltså jag... Så fort jag försöker gå över bron till norra Saltholmen så får jag leaving demo area. Jo, men till vänster. Inte bron. Ja, fast varför skulle bron vara avstängd? Liksom... Jag tror att du ska gå dit och vända. Alltså, pröva att gå över bron själva då, så får ni se. Ja, så jag prövar gärna att gå via landbron där, men jag tror att jag kommer få liknande resultat där, att de kommer protestera och säga att nej, du får inte. Ja, förmodligen. Kan vi fira med en liten fyrverkeri? Yeah. Det finns på andra sidan... Rätt snyggt faktiskt med fyrverkerierna. Ja. Holy shit! Grabbar, ni vill ta en titt på det här! Har du en minigun? Nej, det handlar nog mer om vad de har för någonting! Ja, jag tar upp jaktgeväret då. Kontakt... någonting som har en missilpod och en autokanon. Någonting stort. Är de stort. Som dödade stridsvagnar? Det är en kvalificerad gissning, ja. Vi kommer bakom dig nu. Var? Ute på fältet. Ni kan liksom inte missa den! PT-207 alltså. Person trainer. Ja, jag tänkte detsamma. Men... 202 ska du veta. Ska vi... Eller rätt sagt, det är inte ens en fråga. Jag tycker vi ska. Ja, men fråga är... Jag funderar på om vi ska skicka fram en person först och bara se hur den dödar den och så kan vi ändra det. Okej. Okay. Jävlar! Ja, frivillig. Nej, vänta. Höger flank! Jag är ju självmordsbenägen! Höger flank! Jag tar höger flank. Jag har en... Ja, eller vänster. Han kan ha rått. Oj, spring i syften. Fienden har tillkallat skytte. Granat verkar hjälpa. Sikta center i målet. Mitten av målet. He's active. Jävlar. Oh! Jag är nere. Kan vi hjälpa dig på något sätt? Ja, ni borde kunna springa till mig och... Jag undrar den. Jag använder medkits. Holy shit, inte igen! Där är den! Sitt. Jag behöver bättre skydd! Byt position, Rektum. Förlåt? Byt position. Jag vet var vi är någonstans, tror jag. Jag passerar en radio här.
Radio placerad. Han följer efter mig. Uppfattat. Jag försöker dra in honom i skogen bland snåren, men... där han kommer ha mindre manöverförmåga. Nere på 400 skott för K-pisten. Det är så jävla mycket. Kasta small filter. Oh, jag hittar en känslig punkt. Lederna på den. Lederna. Sikta på lederna. Den som hänger i huvudet. Alltså, du är medveten om att med en K-pistol siktar man inte riktigt. Ja, om du kan sikta. Herregud. Aj. Träff. Jag fyller på hälsan. Så. När du säger leden över huvudet, menar du de som brinner eller som... Ja, precis, precis. Kan de sluta skicka den där skiten mot mig och kanske skicka den mot er istället? Jag har fått nog... På dens vänstra sida. Uppe över, precis över lampan, så finns det en varningsskylt på leden. Okej, skjut på den varningsskylten alltså. Yes. Jag försöker gå bakom den. Så på höger om du tittar på den framifrån eller den vänster? Alltså frågan är, vi måste retirera. Hur mycket ammunition är ni kvar i? 300. Jag börjar få slut på allting. Vad behöver du för att ta ammunition? Jag tror att han har blivit träffad på punkten jag nämnde innan. Jag ska se bakifrån vad den har på sig. Om det finns någon mer känslig punkt. Han börjar retirera, eller? Nej. Han använde någon slags tryckvågsattack där. Jag är nergjord. Jag uppfattar att jag... Ja, jag bara skriver. Fienden har hjälp av någon slags skytte. Jag... Iko, dra åt hans uppmärksamhet så ska jag försöka hjälpa rektum. Nej, där fick vi smaka bly. Men rektum kanske kan hjälpa mig upp, vad vet jag. Du har ingen revive-grej på dig. Okej. Okay. Hur gör man revive-grejen då? Springer fram och trycker E. Eller håller inne. Jag tror jag har sån här springer. Han är precis på din position. Yes, jag är uppe igen. Oklart hur, men jag är det bara. Han följer efter mig.
Jag kommer nog dö här. Downed. Hur dog ni? Det var mig han siktade på. Jag fick en salva på mig. Victim, I don't attack her. Nej, jag är död. Eller nere. Du står ju här. Nej, jag sitter ner. Eller, ja. Varm alla fall. Ja. 73 skott kvar till K-pist. Man kan inte spawna på dem, man kan bara köra fast travel. Ah, okej. Okay. 7 skott kvar till K-pisten. Jag har vänt nästan 800 skott på den här jäveln. Ja, jag har bara pistol nu. Jag ska se om jag inte har mer 9% kapitation av någon. Jo då, det hade jag. Jag har glitchat så nu. Så jag hade lite ammunition kvar av okänd typ. Fan. Alltså, vi är så jävla nära. Jag kan känna det. Jag tror att mitt medkit har buggat ur och gör att jag har oändligt av dem. Jag skojar faktiskt inte. Det verkar som att medkitet har fått precis de egenskaperna. Vart tog... Nej, jag var tvungen att spåna. Göm mig bara på en backe, det verkar fungera bra. Den ammunition jag använder nu verkar dessutom fungera bättre. Vilken använder du? AC eller? Jag vet faktiskt inte. Jag vet bara att han har någon kraftfältsgrej när man är bakom honom också. Jag retirerar in i skogen igen. Jo då, den här ammunitionen fungerar betydligt bättre, men jag har inte så mycket av den. Jag ska ha den här jäveln. Springa 18 uppe. Skott kvar. Pistol. 57 pistol. Jag byter till hagelgevär. Jag ska bara bekräfta att jag har ett... att jag har rätt ammunition till hagelgeväret. Det har jag inte, jag har bara birdshot, men det får funka. Jag har en high explosive dual purpose grej, jag vet inte vad det är för typ av vapen. Någon som har? Liksom testa? Nej, jag har redan dragit in på alla mina vapen, det funkar inte. Okej, okay, så jag har lite... Jag har en jävla massa ammunition. Jag har armor piercing 9mm. Nej, den har jag inte. Om du har armor piercing 9mm, ladda den i K-pisten då. Nej, jag ska göra det. Jag har 2 ACP, jag har 270 softpoints.
Ah, trevligt. Den här saken hade buckshot på sig. Rätt mycket buckshot också, det uppskattar vi. Ska jag försöka ta den bakifrån eller vad tror ni? Jag kan hålla den upp, jag kan uppehålla den. Ja, gör det. Jag kastar lite flöjt framför den. Eller inte, jag är död. Jag är down. Han ryker, han måste ju vara nära alltså. Ja, det är någon punkt till som vi måste träffa tror jag. Jag söker flanke. Det värsta är att jag har inte ett safehouse i närheten. Nej, inte jag heller. Jag har en match som jag är på väg mot dig. Ja, IK får gärna kolla om man kan resta, men annars så tror jag att det är rätt kört på den punkten. Ja, jag springer fram till dig nu. Vi får hoppas på det bästa. Du lever. Det kan jag bara... Så jag kan inte ens spectata er, utan jag är bara på select spawn point. Nej, jag tror att du bara kan välja en spawn point. Ja, jag gjorde i alla fall. Lite tråkigt alltså. Ja, det är en bit att springa. Ja, ni är 2,5 och 1,6 bort, kilometer bort. Alltså, vi får nästan skylla oss själva med tanke på att vi inte låste upp några som helst safehouses på vägen. Ja, det är sant. Jag fick ju för sig jäkligt mycket poäng för escaped combat där. Ja, men nu vet vi vad safehouses är till för i alla fall. Exakt. 270, eller har ni mycket ammunition nu eller hur ser det ut? Herregud, jag har fått 12 skill points. Ja, bra. Jag har bara en skill point. Oh, köper man mer health när man har 10 så fick jag full. Men det känns som om jag dör så förlorar vi det här, eller? Möjligt. Så jag ska hålla mig vid liv. Jag går och lootar de här jävla. Det är bara buckshots och slag, så skit. Jag har ingen hagelbössa. Okej, jag har låst upp lite fler skills, så jag kommer... Jag vet inte varför jag fick 12 skills helt plötsligt. Ja, jag fick också en jävla massa av att spåna igen. Jag tror att det var för att vi fick en escaped combat-grej. Och att eftersom den måste räkna beroende på hur länge och hur mycket vi har varit i den där striden så... Nu står ni still, ni springer inte ner längre, säger jag. Jag springer som bara fan. Ja. Ja, Albert har 3 stycken såna här robotar mot pistol. Jag hittar en ny grej. IR någonting. Sen så är det faktiskt så att vi förlorar inte nödvändigtvis bara för att vi dör. Utan det här spelet har gjort en grej av att tydligen så är det så att om man hittar en fiende. Eller om man avbryter en strid eller motsvarande. Att fienden är kvar med samma skador. De reparerar inte, de respawnar inte. Utan har de väl spawnat så spawnar de tills de är döda. Mm-hmm. Det är i alla fall så jag förstod det. Oh, jag så jag kan se IR spektrat på mitt hagelbössa, eller på min jaktbössa. What? Ja, men jag...
Det bekräftat. Jag springer snabbare än rektum. Nej, jag står och lotar lite här. Rektum springer snabbare än mig. Jag hittade en explosiv tank som jag kan ta med mig. Det borde jag bara. Jag tänkte att det kunde vara lite taktiskt att samla på sig föremål på vägen. Jag kan inte klandra dig för den tjänsten i alla fall. Man kan inte döda dem genom att smyga upp dem på något sätt. Vad fan, han sköt mig genom stenen. Fan, fett. Sprang ni från Stenhaga Farm, eller? Ja. Ja. Ja, jag spanar den nu. Visst, man får få en jackshit. Oj, dörren är en glitcher. De gör det ibland. När man har öppnat dem och lämnat dem. Då har de en tendens att glitcha. Vilken fin telefonkiosk. Med gula sidorna dessutom. Jag sa det. 08-nummer. Men vi borde ju mötas upp tillsammans sen när vi börjar närma oss. Så vi inte går dit en och en. Jag tror att jag kan ha en kontakt rakt framåt. Nej, det var bara en bil, stillastående bil. Vars blinkmönster faktiskt såg väldigt likt ut robotarnas. Jag har definitivt kontakt rakt framåt. Men de här radio grejsmojserna som vi placerar på fältet, de borde ju ha varit safe, fast det ser ut som det på... Nej, man kan bara fast-travla till dem av någon konstig anledning. Men man kan tydligen inte fast-travla till dem efter att man har respawnat. Nej. Logiskt på sitt sätt bör kanske tilläggas. Alltså jag misstänker att det är en catch-up-mekanik, så att om jag springer typ 500 meter framför er eller någonting sånt, så att ni då ska ha inte ha något problem att komma ikapp. Nej, det men det är lite konstigt, det kändes som att i början var safe houses väldigt vanliga och nu kan vi inte hitta ett enda liksom. Det finns den här, i och för sig det kan vara så att kyrkan på nästa ö var avsett att vara ett safe house liksom, att det är därför. Mm. Jag hittar ingenting, ingen loot. Kind of loot. Två kontakt sydväst från mig. Uppfattat. Jag är på väg. Ja, nu viskar. Ja, fy fan. Stämningsfullt till mörkret. Jag kommer med en ficklampa. Jag hittade en till UHF-beacon-grej. Men jag kan inte nå den. Heller. Jag uppfattat. Tally rectum. Värst för du var lätt road. Ja, det känns som att sydväst härifrån kommer bli demonetized. Kontakt sydväst ifrån skogsbrynet.
Okej, okay, jag springer upp till huset och kollar om det finns mer ammunition där. Jag följer efter. Det här huset verkar vara helt orört från vår sida. Vapen här, hagelgevär. Oh, hitta en bunker. Hittar du en in... Kunde du gå in i den då? Nej, jag vet inte. Ska... Nej, det verkar inte. Inte så mycket här i huset heller. Förutom att de har två boomboxes i badrummet. Vem har inte det? Oh, hjälp. Din smurf! Alltså jag är övertygad om att hagelgevärsljudet är samma ljudeffekt som används i Gunde jaga smurfar. Jag är helt övertygad. Ja, men rally. Det var heter det? Ja, det var det rally. Det var rally. Ja, jag tror det var. Som hade en Gundesvan imitatör som ja. Spelade Emil i Lönneberga. Ja, men hur fan kommer du ihåg hur det lät med hagelbuss? Därför att jag var väl, en gång i tiden var jag typ 15 år och tyckte att kom fram nu med små kritter! Var bland det roligaste jag hört. Och för, ni vet ju inte det, men jag sköt faktiskt med hagelgevär bara för att de som tittar på det här, om det nu är någon som tittar på det här, det har jag faktiskt inte kollat, skulle få höra ungefär hur det lät. Jag går till punkt 3, kollar om där finns material för nedkämpning av fienden. Alltså en Carl Gustav vore inte fel just nu. Jag hittade lite material för nedkämpning av fienden. Du hittade en öl. Ja, det är med. Ja, jag ska fan gå åt andra snart. Nej, men jag har pinsamt lite ammunition. Nämligen. Samma här. Jag har bara till min jävla pistol och det är... 32 plus 8. Jo då, jag har också hittat en UFC-biken här med två tango, två skytte. Men vilken typ av ammo behöver ni? All. Alltså jag håller nästan med om det. Det handlar liksom inte, det handlar liksom om att ett behov av att bara ha så mycket ammo som möjligt. Det roliga var, kommer ni ihåg för ungefär 30 minuter sedan då vi sa att det fanns för mycket ammo i det här spelet? Ja, ja alltså, jag kan verkligen relatera till ert problem här, för jag har 230 skott till snipern och 230, du? Jag har under vår spelsession bränt 110 skott till en K-pist, varav majoriteten var på samma mål. Och jag är glad, jag är nästan glad över det. Jag hade nästan blivit lite besviken om vi hade plockat den där på första försöket. Nej, det var perfekt om man fick den precis där i slutet. Ja, som det verkligen hade... Okej, jag har nått Hästvik. Här ska det finnas loot crates och missions. Hästvik, där jag är nu, punkt 3, är ett safehouse. Gött. Ta det. Tomorrow. Safehouset är mer bestämt bland sovsäckarna i ladan. Måste alla gå dit eller räcker med att en går dit? Jag tror att ni också måste gå dit, är jag rädd. Ja, förmodligen. Jag kommer till 3.
Är en jävla massa fiender på mig. Ah! Kontakt! Skjut dem! Går offensivt mot skytte. Det gör ett taktiskt avancemang bakåt. Tydligen finns det några fiender här som har hagel. Hagelgevär. Jag rör mig in i huset innan det där skyttet fullständigt tar död på mig. A note mentions a safe house on the east shore on Norra Saltholmen. Runsten. Jag är level 26. Jävlar. Jag är också nerpinnad i huset. Nergjorda utanför dig. Jag tror det säkert kommer ut. Det hoppas jag. Jag har typ två. Åh nej, vänta. Det är en till sån här stor väster om oss. Nej. Hur stor? Nej. En sån där stor som är jättestor. En gångare. Ja, de där. Stora. Vart hade du dem, sas? Och du är säker på att det inte är samma, därför att punkt 3 ligger jäkligt nära där vi kämpade mot gången förut. Ja, kanske. Jag såg inte att den brann, men det kan ju bara vara render distance. Den kanske har healat sig. Jag har visuellt på den. Jag tror att det där är samma. Den är på i princip samma plats. Det var bara det att den här brinner inte. Och den har fått återfått status 100%, så jag tycker inte vi bråkar med den igen. Nej, det är rätt chanslöst med tanke på att jag har pistol i princip på den. Yes. Men jag tror att jag hoppar för kvällen och helt enkelt drar och lägger mig. Uppfattat. Ska jag... vi kolla först om man kan gå förbi den jäveln eller om det är det här avståndet? Jag tror att det är avspärrat, att det inte... går längre faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Nej, förmodligen. Jag tror att alltså det är trots allt bara en beta. Alltså. De vill ju inte ge bort för mycket av spelet. Så. Ska jag säga den här jävla safe? Åh, jag är inte ens halvvägs. Yes, men ha det bra, boys. Jo. Detsamma, Joe.